Ja, tjena, vad heter du då? Robban, mina vänner kallar mig Vov-Robban. Och vad står Vov för? World of Warcraft. Vad går det här spelet ut på? Jag vet inte, jag bara tjötar och tjötar bara. Okej, Fan, jag hämtade mig. 4 epic, så du! Ja. Filma, du ska köra Enter Battle där, ser du? Nu blir det PS med det här. Fint. Fin grej du har här uppe. Ja, det är det jag har i rummet. Här är. Nu är det fan PvP som gäller här. Är du taggad då? Taggad. Det är vad jag heter efternamnet. Det har som nickname, taggad. Vad sa du att du ville ha under ditt namn? Jag skulle ha 1628 där. Vad står det för? Ja, det är tiden. Jaha. Okej. Okay. Ja. Härligt. Jävlar, nu kör vi! Vad är det för level då? Filma istället. Vad är det för level? Ingen tro att snacka om sånt. Säg vilken level du är. 80. Det är så 16 där uppe. Nu min HP ser jag väl. Har man? Ja, okej. Vänta. Jävla svin, nu kommer då. Okej. Okay. Det är en fucking dwarf! Han är fan en... Har du tjej då? Tjej? Allt är timme. Går du i skolan eller något? Jag tar lektioner hemifrån. Vovlektioner eller? Nej. Riktiga lektioner. Som när man lär sig i skolan. Jag vet inte om man lär sig i skolan, men jag tror att man lär sig sånt i skolan. Not enough rain. Går det bra? Han dör ju fan. Jävla noob. Han är så jävla... Han som inte hinner. 13 HP och jag dödar hans jävla ägg. Hans pet är så jävla förfarlig. Okej, men... Du får ha det så kul att spela WoW. Nej, jag ska inte ha kul. Jag ska ha underbart. Sen ses vi väl. Jävla nörd, akta nu! FAN! Ja, hej då. Hej! Jag kan ge utan att ta. Ge dig något så du mår bra. Om du följer Rövens jägare. Can't get.